1948 skakas pingströrelsen av en konflikt i det absoluta toppskiktet. Pastorn i Philadelphia-församlingen i Stockholm, Levi Petrus, och redaktören för Evangelie Härold, Sven Lidman, hamnar på kollisionskurs med varandra. Konflikten pågår sedan under många år, där Lidman bland annat publicerar en bok med sina anklagelser mot Petrus. När stridsyxan till slut grävs ner är vägen tillbaka in i rörelsen stängd för Lidman, men inte på grund av konflikten, utan på grund av en annan bokpublicering. Jag heter Albin Larsson och du lyssnar på Frikyrkopodden. Du hör journalisten och författaren Ivar Lundgren berätta om Lidmansstriden. Förutom hans berättelse kommer uppgifter från böckerna Sven Lidman, som den tidigare svenska akademiledamoten Knut Arnlund har skrivit, och biskop Levi Petrus, som författats av kyrkohistorikern Joel Halldorf. 1917 är Sven Lidman med om en omvälvande upplevelse som gör att livet tar en helt ny riktning. Då hade han precis lämnat sin hustru Karin Thiel, som han hade varit gift med. Och hon älskade en annan. Han kände sig misslyckad som man. Han kände sig misslyckad som författare, för att han hade inte fått något genomslag med sina, trots att han varit väldigt uppburen och berömd, så var det slut med hans kreativitet liksom. Och han kände sig totalt slutkörd och ner. Och då bodde han ensam med den hushållerska på Kammarkagatan i en liten trerummare där. Och där gjorde han då plötsligt en upplevelse, när han liksom var färdig med sitt liv. Han hade skaffat sig både gift och en revolver för att göra slut på sitt liv. Men i det läget, när han sitter vid sitt bord där och håller på och mer eller mindre klappar ihop, så börjar han skriva lite försiktigt med en penna där: lär mig Gud att i dina händer lämna livets små och stora ting. Och när han har skrivit det så rann inspirationen till och taga sorgen som du sänder som en plogbill, vilken vänder hjärtats hårda åker kring, och sådär. Och på det sättet växte det fram något helt nytt hos honom. Och han säger själv att under ett tår av regn, eller under ett regn av tårar, så flödade den här nya dikten fram. Ett nytt språk, en ny vitalitet, och det var en omvändelse, ett närmande till Gud kan man säga, en öppna. Och medan han satt där och skrev så upptäckte han att pennan som han höll i var ljus, av ljus. Och handen, och sedan reste han sig upp och såg att hela hans varelse var omstrålad av ljus. Det är Lidmans stora omvändelse. Lidman söker de första åren efter ett kristet sammanhang och är bland annat i kontakt med katolska kyrkan och blir del av en karismatisk bönegrupp. Men det är först 3 år senare som han känner att han hittar hem. Genom en möteskampanj i Stockholm kom han då i kontakt med pingströrelsen. Levi Petrus har bjudit in den brittiska evangelisten Smith Wigglesworth. Och den dramatiske walesare är han egentligen. Han ber för sjuka. Och det väcker en enorm uppmärksamhet i Sverige och i Stockholm. Petrus och Wigglesworth kritiseras hårt, man ropar på polis och så vidare. Och i den stora debatt som då blir omkring Levi Petrus, så blir Lidman nyfiken på detta när han bor nere i Kolmården och reser upp till Stockholm för att vara med på de här mötena och se vad det är. Och när han lyssnar på Wigglesworth så blir han gripen av honom, tagen och djupt berörd. Och han hälsar då på Levi Petrus, och efter några dagar senare ringer han upp Levi Petrus och säger att om du vill så skulle jag kunna skriva några artiklar om det här till försvar för era möten. Ja, det tackar Petrus ja till, och Lidman skriver ett par artiklar i Svenska Morgonbladet där han försvarar de här mötena och Wigglesworths förkunnelse och alltsammans. Och det blir upptakten till kontakten med pingströrelsen. För när han har publicerat de artiklarna, då bjuder Petrus in honom till Nyhemsveckan, eller som det då hette, Körlingaresveckan. En bibelstudievecka som då inte alls hade det format som den har nu, men det var pingströrelsens viktigaste samlingspunkt, kan man säga. Och där möter då
Lidman, pingstväckelsen. Han möter de här enkla, glada, men förkättrade pingstvännerna. Och blir djupt berörd. Och där i en skogsbacke blir han andedöpt. Och sen blir han också vattendöpt i en sjö där. Och man kan ju förstå vilket jubel det var bland pingstvännerna när den här berömda författaren plötsligt ansluter sig till dem. Och efter detta bjuder sedan Levi Petrus in honom som redaktör för evangelieror. Den rörelse som Lidman kommer in i växer snabbt vid den här tiden. Levi Petrus har varit pastor i Philadelphia-församlingen i Stockholm sedan 1911. Och under de 9 åren har församlingen gått från 70 till över 1600 medlemmar. Även på många andra platser i landet expanderar rörelsen. Samtidigt är pingstvännerna starkt kritiserade i medierna. De bröt ut en förföljelse i pressen emot oss. Det här är Levi Petrus själv som berättar om en händelse 1917 i en intervju publicerad av TV Inter. Vi bad ju Gud för sjuka, trodde på helbrägdagörelse, och då var det en liten gosse som hade dött sedan vi hade bett för honom. Och det var det motståndare, fiender som tog upp det där och gjorde en väldig presskampanj genom det. Det var en tidning då som existerade, som inte existerade sedan, som hette, den hette Aftontidningen. Och den, men den satt igång, och sen tog tidningarna upp det. Och vi hade en väldig kamp. En annan sak som får medierna att ifrågasätta pingströrelsen är det språk som de ofta använder under gudstjänsterna. Alltså tungotalet uppfattades ju som en form av galenskap av många. Och man skrev mycket om detta. Det påstods då i tidningar som både DN och Svenska Dagbladet att människor blev sinnessjuka och så vidare. Galna, förstörda i pingströrelsens möten och andra. Man räknar upp olika fall. Nu är det ytterligare någon som har blivit tokig i ett pingstmöte någonstans och sådär. Så det fanns flera sådana fall som man presenterade. En senare, eller i den vevan, så var det en kyrkoherde som heter Söderholm som tog sig för att kolla upp alla de här fallen som nämndes i tidningarna. Och det visade sig att inga av de påståendena var korrekt. I en del fall så handlade det inte ens om pingströrelsen. Och i flera fall var det inte alls fråga om någon som hade blivit sjuk. Eller så. Eller sinnesrubbad eller någonting sådant. Så det var en väldig förtalskampanj på gång mot pingströrelsen. Det var det som gjorde den så omdebatterad. Sven Lidman får snabbt stort inflytande i Philadelphia-församlingen. Och blir redaktör för Evangelii Herald. Den tidning som Levi Petrus startat för att sprida nyheter om den pågående väckelsen och ge bibelundervisning till pingstförsamlingarna. Ja, han får en hög ställning inom pingstförsamlingen. Han är Levi Petrus närmaste man kan man säga, men han kallas aldrig pastor, jag vet. Men han ingår i ledningen och sitter med där och så. Och det är ett speciellt vänskapsförhållande mellan honom och Levi Petrus. Petrus är väldigt stimulerad av honom. Han får en samtalspartner av en kaliber som han aldrig har haft förut. Lidman är oerhört beläst, oerhört kunnig i historia och litteratur och mycket annat, konst och sånt. Det verkar ju vara världens underbaraste par, alltså ett radarpar som man skulle säga nu för tiden, som jobbade väldigt bra ihop och som utgjorde en fantastisk ledarduo. De tillsammans med Einar Ekberg, den trion, var ju oslagbara när det gäller att samla folk till exempel. Ekberg på sin sida var ju då lysande sångare. Och det fanns ju inga skuggor då egentligen mellan Lidman och Petrus, men det började så småningom. Det började gnissla så småningom. Ja, det börjar så småningom gnissla i den goda vänskapen. Exakt när och varför är svårt att slå fast. Men Ivar Lundgren lyfter fram några av de saker som skapar en konfliktyta mellan de båda ledarna. Dels när det gällde familjefrågor. Lidman-familjen och Petrus-familjen emellan. Lidmans barn gick inte riktigt i takt med pingströrelsen. De ville ha lite större frihet och så.
Det var en sida, men framför allt var det väl så att Petrus ambitioner att påverka samhället inte riktigt gillades av Lidman. Lidman var mera, han ville mera liksom koncentrera sig på väckelse, väckelseförkunnelse, och inte ge sig ut i den här dagsdebatten så att säga. Han tyckte att det var att dra ner väckelsen i rännstenen, som han sa. Men sen var det, enligt Petrus, så var det ju också så att många människor, eller personer i kretsarna omkring de här båda herrarna, de var avundsjuka på förhållandet mellan Lidman och Petrus, och liksom, ja, förtalade, inför Lidman förtalade de Petrus och bidrog på det sättet till att skapa hos Lidman då en negativ inställning till Petrus. Petrus själv säger att han under 10 år före den här, innan konflikten briserade 1948, att han är 10 år före det kände och förstod att det här skulle komma. Så du vet att 1941 flyttade ju Petrus till Amerika. Och det var ju väldigt gåtfullt varför han skulle dit och sådär. Här blomstrade verksamheten, och i Amerika var det inte alls så stort i den där Philadelphia-församlingen i Chicago som han skulle till. Så det var ju väldigt underligt. Men själv säger han efteråt att det var för att undvika striden med Lidman som jag såg skulle komma. Men medan han var i Amerika då, så upplevde han att det var helt misslyckat för honom att komma dit. Och han kämpade mycket med det här, men förstod till slut att han måste ta den konflikt som skulle komma, och han var tvungen att åka hem och ta i detta. Både Joel Halldorf och Knut Ahnlund pekar på att det även kan ha funnits andra orsaker till Petrus emigration. Men Halldorf menar att det finns flera källor som kan bekräfta att den spända relationen till Lidman ändå var en av huvudorsakerna till att han reste bort. Och 1948 så hände det som får striden att bryta ut. Gnistan som får stridsfacklan att tändas är ett brev som Lidman får från församlingens pensionskommitté. De har till uppgift att i början av varje år skicka ut ett meddelande till de personer som ska gå i pension under året. Och Sven Lidman får ett sånt brev i januari och blir rasande. Han tänker, det är Levi Petrus som ligger bakom. Nu ska han försöka sparka ut mig på det här sättet, att jag ska bli pensionerad och tvingas iväg. Levi Petrus blir lika för överraskad över att det här sker. Han fattar inte heller. Han hade inte alls tänkt att Lidman skulle lämna, trots att han når pensionsåldern. Och han ordnar så att Lidman kallas tillbaka, så att den där pensioneringen ska skjutas på framtiden, så att säga. Men innan det hinner verkställas så har Lidman satt ihop en anklagelseakt mot Levi Petrus. Och den drar han då någon gång i februari kanske där, eller slutet av januari, i styrelsen i Philadelphia. Och den är ju full av hetska anklagelser mot Petrus. Att han är Hitlerbeundrare, att han förstör väckelsen med kommersiella idéer och mycket, mycket annat. Att han har gjort affärer som inte är riktiga och så här saker. Väldigt mycket häftiga anklagelser som ju gjorde att den här församlingsledningen blev först en tagen på sängen. De hade ett flera timmar långt möte där de försökte tala honom till rätta. Eller försökte få lösning på det där. Och Levi Petrus erbjöd honom 1 års ledighet med full lön, bland annat. Och på många andra sätt försökte. Men Lidman är då rubblig. Och några dagar senare publicerar han detta i Aftonbladet. Och därmed så är konflikten helt öppen. Hade han inte publicerat det i Aftonbladet så hade det nog gått att lösa det där. Men det gjorde att det blev jättesvårt. Joel Halldorf förklarar hur Lidman ser pingströrelsens framväxande institutioner och den ekonomiska expansionen som en kyligt kalkylerande affärsanda som ersätter den enkla varma hängivenheten.
Församlingen tillsätter en kommitté som ska försöka lösa konflikten och få till en snabb försoning. Levi Petrus sa då att han ber Lindman om förlåtelse för det han kan ha gjort som möjligen har varit fel då. Men Lindman vägrade Levi Petrus om förlåtelse och därmed så blev han utesluten i ett församlingsmöte lite senare. Och då säger man att han blir inte utesluten på grund av sina anklagelser mot Petrus, utan det är på grund av den attityd han har visat mot församlingen. Alltså att han går ut offentligt så här och att han är så ovillig att be om förlåtelse. Efter uteslutningen fortsätter konflikten att utspelas via tidningarna. Pressen gjorde en väldigt stor affär av det här och det är en av orsakerna till att Lindmanstriden blev så stor och svår. Och det påpekade också Levi Petrus, hade inte pressen gjort så mycket av det så hade det varit mycket lättare att lösa det. Expressen, februari 1948. Församlingsmötet i Philadelphia igår kväll blev det mest dramatiska, mest upprörda möte som hållits i någon frikyrkoförsamling i Sverige. Aftonbladet, mars samma år. Lidman under församlingstukt. Pingstportarna stängs för honom. Svenska Dagbladet, månaden efter. Petrus vill ha Lidman tillbaka. Uteslutning förhastad. Men Lidman tackar nej. Aftonbladet, 4 månader in i konflikten. Sven Lidman levererar ny bredsida. Levi Petrus, symbolen för andligt förfall. Men det är ju så att när personer framträder med moraliska pretensioner så är det ju väldigt spännande för media att liksom peta i det där och hitta svagheter och dolda konstigheter. Men det kan man ju bara se idag till exempel när det händer skandalösa ting i till exempel i katolska kyrkan. Det är väldigt stark publicitet omkring sådant. Och även när det gäller till exempel Hillsong och sådana här rörelser som utsätts för kritik. Det är moralisk skuld hos eller misstänkt moralisk skuld hos kristna företrädare. Det är alltid spännande i media. I maj 1948 går Lidman med i Östermalms fria församling. Konflikten når sedan en ny nivå när Sven Lidman 1949 publicerar boken Resan till domen. En 211 sidor lång genomgång av Lidmans tid i pingströrelsen, hans relation till Levi Petrus och den kritik som han riktar mot pingstledaren. Petrus beskrivs i boken, för att låna Joel Halldorfs ord, som en girig och småsint västgötaknalle som blivit berusad av makten och låtit sig inspireras av Hitler. Och sedan gick det ju ytterligare några år. Petrus gjorde egentligen ingenting. Han sa bara hela tiden när han blev intervjuad att jag är villig till en uppgörelse. Jag är villig till försoning. Jag hoppas jag kan uppnå det. Men efter några år så blev han kontaktad av, jag tror det var justitiekanslern, som sa att han borde publicera sin sida av det hela. Sina argument. För historiens skull. Liksom, för att det skulle helt sopas under mattan. Och då skrev han den bok som kom ut 52-53 någonting. Jag tror 5 år efter Lindmans bok. Efter Lindmans kritik 48. Den boken som heter Den anständiga sanningen. Och där går han igenom punkt för punkt det som Lindman hade anklagat honom för. Han visar kopior på papper och kvitton och intyg och allt möjligt. Och hans sak är väldigt stark kan man säga. Publiceringen av Petrus bok blir en vändpunkt i konflikten. Lindman har läst Petrus bok. Så, och då ger Aftonbladet honom chansen. Bara vänd, du får bemöta den här boken nu. Får vi bemöta den i våra spalter. När Lindman har läst den så säger han nej, det kan jag inte göra. Han ångrar sig. Och säger då till sina vänner att hade jag vetat att jag nu vet så skulle jag inte ha gjort på det här sättet. Jag bar mig åt som en skurk, säger han. Och det finns då några andra ledande pingstvänner. En som heter Henning Thulin, en som heter Elis Lindskog.
ledande pastorer. De kontaktar, och de är vänner med Lidman, och de frågar Lidman, får vi säga det här till Petrus som du har sagt, att du ångrar dig och så? Ja, det får du, säger han då. Och då ringer de, båda två ringer till Levi Petrus och berättar, Lidman ångrar sig, han är olycklig. När Petrus hör detta så gråter han. Och sen börjar de att träffas, först hemma hos Henning Thulin, sedan hemma hos Lidman, och därefter har de också ett möte hemma hos Petrus på bredden här i Rotebro. Och allt det där gör att de försonas på det personliga planet. Men någon väg tillbaka för Lidman till Philadelphias predikstol, det finns det inte. Anledningen till att Lidman inte kan komma tillbaka till predikstolen är de memoarer som han nyligen publicerat. Och de innehåller väldigt öppna sexuella beskrivningar och sådant som... Lidman hade ju levt ett sånt liv som ung och innan han var kristen. Och nu berättar han öppet om detta. Och det är någonting som skadar Lidmans anseende i pingströrelsen väldigt mycket. Utan de memoarerna, säger Levi Petrus gärna, så hade det gått att Lidman hade kunnat återinträda i Philadelphia och predika, men det, efter det så går det inte. Det finns en berättelse om hur de är här på bredden och äter middag då i det här försoningsskedet. Och efter middagen så tar Levi Petrus och Sven Lidman en promenad. Och Petrus säger, du Sven, hade vi inte väldigt roligt då när allting var som det skulle oss emellan? Och då stannar Lidman upp och lägger händerna på bröstet och säger, ja, jo, det hade vi verkligen. Och något sådant har jag förstört. Och då säger Petrus, ja, men det kan ju helas igen. Nej, säger Lidman, det går inte. Och det, han förstod det också. Det var ett för stort hinder det här som han hade skrivit i sina memoarer. För den, det kanske inte hade varit så idag, det vet jag inte. Det finns ju en helt annan öppenhet idag och tolerans. Men i den tidens sätt att se så var det alldeles för skandalöst. Efter försoningen har Sven Lidman och Levi Petrus i princip ingen kontakt. De stötte på varandra någon gång och hälsade och pratade. Men de träffades inte och umgicks egentligen inte något mer. Men Lidman skickade sina böcker till Levi Petrus med dedikationer. Och men på det hela taget så blev Lidmans hela insats i pingströrelsen på något sätt skjuten i bakgrunden. Och jag tror att det berodde väldigt mycket på att det fanns en sån stark solidaritet omkring Levi Petrus. Man menade att han hade blivit orättvist anklagad och att man såg väldigt negativt på Lidman. Knut Ahnlund beskriver hur Sven Lidman åren efter försoningen omprövar en del av de saker han kritiserat Petrus för. Ahnlund refererar bland annat till det här som Lidman skrivit. Och jag tänker på den motvilja som jag hade mot Petrus planer på en daglig tidning. Hur jag kände mig eller inbillade mig vara en förkämpe för den verkligt andliga pingströrelsen. Och jag tänkte väl en smula på vad jag kanske hade kunnat uträtta om jag orkat med att hålla mig inom pingströrelsens ram mellan flodårans stränder. 1960 dör Sven Lidman och 14 år senare lever Petrus. En ny generation pingstvänner växer upp som inte bara ser Lidmans motstånd mot Petrus utan också hans insats för rörelsen. När Philadelphia-församlingen år 2000 firar 90 år har föreståndaren Sten Gunnar Hedin bjudit in Sven Lidman junior som talare. Medan han talar sitter Levi Petrus son Knut på scenen och lyssnar. Och där satt då på plattformen den gången en Lidman och en Petrus. Och jag var med i det där mötet. Jag vet att jag minns, och många också tyckte så, att det fanns ett... Det kändes som en försoning långt om länge.
Och när man sedan då i den där vevan också restaurerade en del i slottet, Rörstrands slott, så som hörde till församlingen, så namngav man ju de olika salarna, och en av salarna fick namnet Lidmanssalen. På det sättet knöt man åter an till sin historia, till Lidmans insats, och man började kunna se att han hade haft stor betydelse under sin tid, att han hade varit en väldigt framgångsrik förare, trädare för pingströrelsen och försvarare. Och man gav ju också ut en predikosamling, ett urval av hans predikningar som sammanställdes av Thomas Sjödin. Så på det sättet kunde man se att när de båda kontrahenterna var borta och en ny generation fanns på plats, såg man annorlunda på det hela. Ivar Lundgren var ung när Lidmansstriden pågick, men genom åren har han på olika sätt fått god inblick i konflikten. Som journalist på Dagen pratade han flera gånger med Levi Petrus om händelsen, och som god vän till Sven Lidman junior hörde han också den sidan av berättelsen. Dessutom var Ivar Lundgrens svärfar den som gav Lidman brevet med pensionsbeskedet. Ivar tycker att det är viktigt att minnet av Sven Lidmans tid i pingströrelsen omfattar alla hans år i rörelsen. Ja, medan han var aktiv betydde han ju, som vi pratade om tidigare, väldigt mycket för att höja intresset för pingströrelsen. Dra mera folk till gudstjänster och till evangeliet här. Och jag tror att många fler nåddes av pingströrelsens budskap tack vare Sven Lidman. Lidman var ju en konstnärssjäl. Och han hyste inom sig starka motsättningar och kapacitet både till stor kärlek och till motsatsen också. Och han var ju ändå en kristen bekännare. Han trädde fram sådan som han var. Han dolde inte sin innersta smuts, kan man säga. Men han bekände sig till Kristi försoning och Kristi kors. Och det tycker jag man måste ha med i beräkning när man försöker se på hans liv. Man får inte låta den här konflikten vara det som bestämmer hur man ser på honom, tycker jag. Utan man måste värdesätta den person han var med de egenskaper han hade och se det positiva han betydde. I Levi Petrus självbiografi Ett sagolikt liv beskriver han relationen till Lidman så här. Vi var så olika som två människor gärna kan vara, men vi kompletterade varandra inte så litet, till fromma för den uppgift vi sysslade med. Då vi stod tillsammans bar vi upp en verksamhet som i vårt land sökte sin like i vår samtid. Hans brytning med oss och övergången till en annan litteraturart var en oerhörd förlust, inte endast för pingströrelsen utan för hela kristendomens sak i detta land. För mig personligen var det en förlust som aldrig blivit ersatt. Även när han angrep mig offentligt hade jag kvar min uppskattning av hans person och kunde aldrig känna någon bitterhet emot honom. Det var därför ingen svårighet från min sida att förlåta och glömma den formliga förföljelse jag en tid var utsatt för av honom. Orsaken därtill var må hända att jag kände honom så väl, hade accepterat hans egendomligt sammansatta karaktär och trodde på allt det goda som fanns djupast inne i hans komplicerade väsen. Det finns de som trott att Sven Lidman förstörde sitt tidigare gudsförhållande genom sitt angrepp på oss och genom den litteratur han skapade därefter. En sådan tanke har aldrig fått rum hos mig. Även om han hade andra åsikter i en del frågor vårdade han sin gudsgemenskap till slutet. Du har lyssnat på Frikyrkopodden producerad av tidningen Dagen. Jag heter Albin Larsson och det var Ivar Lundgren som berättade om Lidmansstriden.